Hej och välkommen till mig. Om jag ser lite trött ut så är det för att jag somnade efter klockan 2 i morse, så är jag lite trött. Så tänkte, nu tar jag och testar en Power King som är ny med smak utav mango. Min hjärna fungerar inte riktigt lika bra när jag är trött. Plus att jag har också ADD så att min hjärna blir lite segare då. Den här är ny och jag köpte den på Coopers Candy. Jag vet inte om den finns på Willys. Eller om den finns på någon annan närbutik. Men Willys är de som säljer Power King, för det vet till och med jag. Varför Willys gör det är väl för att det kanske tillhör Eldorado, jag har ingen aning. Någon som vet det så skriv det gärna. Jag ska ha ett glas också. Jag tror att den här är orange, men jag vet inte. Det är första gången jag dricker den här nu. Jag tänkte bara, liksom 250 gram. Jag har nyss satt i mat så jag har lite svårt att dricka när jag äter mat. Plus att ni vet ju att jag är också magopererad, som jag brukar säga i mina vanliga videosar. Eller mina andra videosar. Så att jag har lite svårt att dricka någonting när jag precis har ätit, för att ofta så är jag full i magsäcken. Så därför tänkte jag att vi tar liksom 250 ml. Så det brukar gå bra då. 500 kan vara lite jobbigt precis när man har ätit. Ja, den var typ orange. Som jag misstänkte. Gud vad det luktade mango. Alltså verkligen så här. Färsk mango som man skär upp när man kommer hem ifrån affären, typ. Nej, den här var. Jag kan inte säga att den var god i den här smaken på den, men den luktade väldigt fräscht. Den här var väldigt bra. Den här var faktiskt väldigt bra för att vara Eldorado, tänkte jag säga. Vad heter de? Det var någon som hade kommenterat på Facebook. Power King menar jag. För att vara en Power King så smakar den här riktigt bra. Jag kan tycka att Power King ibland, men det kanske är mer åt Zero hållet också. Eller de här light-versionerna, vad det heter. Att de smakar för mycket vatten. Den här smakar ändå färska frukten, liksom mango. Ungefär som att du liksom har köpt sån här fryst paket med frukt i. Så smakar typ den här. Jag hittade den som sagt på Coopers Candy, och sök på Coopers Candy på Google så får ni upp den här. Jag tyckte den var jättebra. För liksom 12 spänn, vad begär man liksom? Men köp den som sagt. Ha det bra. Hej då.